En stilla septemberkväll 1982 samlades en skara ungdomar på Fridhemsplan i Stockholm. De flesta hade läderjackor och jeans, men de såg inte ut att tillhöra vare sig ungdomsligor eller upprorsrörelser. De blev fler och fler. De dök upp ur den närbelägna tunnelbanestationen med jämna mellanrum. Ingen anade var de kom ifrån eller vad de ämnade göra. Det fanns varken plakat eller slagord. Men så småningom hade 600-800 samlats som liknade ett brett tvärsnitt av Stockholms tonåringar. De flesta stod och pratade och långsamt, utan att någon befallning kunde höras eller någon ledare kunde ses, började mängden röra sig ner mot den närbelägna Rålambshovsparken. Någon måste ha tillkallat polis, kanske polisen själv. För polisbilarna började närma sig med dramatisk fart och inom loppet av en halvtimme stod ungdomarna inför ett 50-tal poliser med batonger och hundar. De unga fick order att skingra sig och försvinna. Det började bli oroligt i grupperna och så kom de första ropen och de första knuffarna. Och så bussades hundarna på de närmaste och stenarna började flyga. Det tog 3 timmar innan Rålambshovsparken var rensad. Ingen kom till värre skada än blåmärken och sönderrivna kläder. Men vad hade de gjort? Vad hade de för skumma avsikter? Vilken lag hade de överträtt? Ingen. Några veckor innan hade några klipska ungdomar upptäckt en lucka i det svenska telefonsystemet och kommit underfund med att om man slog ett nummer som ingen hade och andra gjorde samma sak, kunde man prata med varandra. Numren blev så småningom kända i alla skolor i Stockholm och ungdomarna höll varje kväll timslånga telefonmöten med varandra. Det kallades Heta linjen. Mötet på Fridhemsplan var i själva verket resultatet av ett gigantiskt spontant telefonmöte där någon måste ha föreslagit att de skulle träffas. Och så gjorde de det, utan något annat syfte. Idén med de tomma telefonnumren var tekniskt raffinerad och som ny form för masskommunikation genial. Här löste ungdomarna själva problemet med sin ensamhet och kontaktbrist effektivare än flera divisioner socialarbetare och ungdomsvårdare kunde föreställa sig i sina utredningar, än mindre genomföra i verkligheten. De betalade visserligen inte telefonkonferensavgift, men de gjorde strängt taget inget olagligt. Inte heller då de beslöt sig för att ge sig iväg till Fridhemsplan och se vem det var de pratade med. De utnyttjade sin grundlagsfästa rätt att samlas fritt och ändå skingrades de av polisen. Nu kunde man väl vänta sig ett ramaskri i pressen dagarna därpå. Nej, stockholmarna fick naturligtvis en beskrivning av affären och polischefen kritiserades för att han farit lite för hårt fram. Det kunde väl ha gått till på lämpligare sätt. Ungdomsexperter uttalade sig om fenomenet ensamma och kontaktsökande unga. Men ingen fördömde den utövande maktens övergrepp på en grundlagstryggad rättighet. I andra länder skulle det ha lett till stora skriverier, anmälningar mot tjänstemän och demonstrationer med och utan plakat. Några dagar senare förekom ett lätt humoristiskt reportage i de svenska tv-nyheterna om den nya heta linjen. Det hade nämligen upprättats nummer som ungdomarna kunde ringa, dock inte fler än 5 åt gången och högst 5 minuters samtal efter telefonkonferenstaxa. Problemet var löst. Om man gör en baklängesanalys säger det sig självt att inget telefonbolag kan tolerera att folk håller gratis telefonkonferenser. Om det visar sig att behov av dem uppstår kan det avhjälpas genom att man ordnar nummer för ändamålet eller fasta riktlinjer. Och sedan räcker logiken inte längre i Sverige. För det fungerar ju. Inga masstelefonmöten äger längre rum i Stockholm. Inga fler spontana ungdomsträffar i parkerna. Det förefaller verkligen som om de svenska myndigheterna själva tror att de löser problem på det sättet. Det måste de. Annars bryter hela problemlösningssystemet samman.
Heta linjen var i all sin oskuldsfullhet en åskådlig lektion i svenskt tänkesätt och social manipulation. Ungdomarna hade inte gjort sig skyldiga till något annat än att de hade låtit bli att använda apparaten. De hade själva med uppfinningsrikedom, iver och äkta spontanitet kommit fram till en helt ny form för social samvaro. Och det kan inte accepteras av de regementen av högavlönade sociala experter som i åratal har undervisat varandra, hållit sammanträden och seminarier och skrivit otaliga betänkanden och företagit experiment med problemet svensk ungdoms bristande målmedvetenhet, svaga motivation och sociala rotlöshet. Sverige har i så många år byggt upp en så omfattande social apparat, också till lösning av ungdomens problem, att något sådant som heta linjen blir socialt självsvåld. Det kan apparaten inte acceptera. Det kan inte styras och, vad värre är, hotar att göra apparaten överflödig. Det förstår svenskarna utmärkt väl, och det förstod de stockholmska tonåringarna också. Inom ett par dagar hade några talesmän för ungdomarna plockats ut som kunde träffa socialnämnden och televerket och få ordning på det hela. Myndigheterna erbjöd sig att upprätta nummer, dock inte fler än 5 per telefonkonferens och högst 5 minuter åt gången. Problemet var löst, sa de unga talesmännen. Man kan komma långt med de svenska myndigheterna, bara man använder apparaten. Och inser att den är till för att kanalisera alla frustrationer och problem in i en hanterbar situation. Myndigheternas reaktion på ett samhällsproblem är först ett erbjudande om att institutionalisera det. Och sedan, om det inte hjälper, förbjuda det. På det sättet har svenskarna i flera generationer blivit övertygade om den goda staten som vill allas bästa. Till och med till den grad att den är beredd att göra våld på sin egen grundlag. Det ligger logik i det. Därför var det inte nödvändigt att diskutera grundlagsbrott och andra principiella bagateller efter kampen i Rålambshovsparken. I en utlännings ögon var det ett grovt och för övrigt alldeles onödigt övergrepp mot såväl några individer som deras grundlag. Det är en allvarlig sak i varje land med en anglosaxisk samhällstradition som också Danmark och Norge har. Och i många andra länder skulle det bekräfta befolkningens ingrodda misstänksamhet och fruktan för myndigheterna. Men inte i Sverige. Där finns en djupt rotfäst tro på den goda staten. Att den stat som de själva har skapat och är en del av bygger på en fundamental godhet. Bättre än man själv kan väntas vara. Och i synnerhet bättre än man kan vänta av sina medmänniskor. Man vet att anden är villig men köttet är svagt. Så svenskarna har överlåtit godheten till kollektivet staten. Den ska utöva rättvisa till det gemensamma bästa och därmed ens eget. Och därigenom kan den bara bli en enda godhet. Medan man själv måste leva som syndare och få förlåtelse för sina svagheter. Svenskarna har skapat sitt eget sociala evangelium. De flesta svenskar accepterar att staten drar in långt mer än hälften av de personliga inkomsterna för att kunna förvalta. Det är en majoritet som är betydligt större än den som ger en socialdemokratisk regering övervikt i riksdagen. Det är en majoritet som når långt in i de konservativa kretsarna. Och där finns förståelsen för den goda staten och dess nödvändiga behov. De verkliga motståndarna är få eller har lämnat landet. Varje politiker med diktatoriska anlag skulle avundas en stat, en sådan befolkning. Utifrån förefaller den svenska nationen att ha nått ett slags socialt nirvana där de politiska förändringarna och ekonomiska problemen länge har tett sig som lätta skyar på en blå himmel. En homogen, hårt arbetande befolkning som ställer sig solidarisk med sitt gemensamma samhälle och har presterat ett ekonomiskt wirtschaftswunder. Ett land som trots sin folkmängd har kunnat mäta sina produkter med de stora vars samhällssystem har väckt utlandets intresse och som till och med har fått så mycket över
att det har blivit världens moraliska samvete. Det är ett ovanligt land med en stark befolkning, en effektiv stat och en övertygande samhällsmodell i teori och praktik. Inget annat land har kunnat visa ett sådant ansikte utåt utan att ta till våldsmedel inåt. Få politiker och allra minst politiker från länder med totalitär tradition vet vilket långvarigt filigransarbete som har skapat det. Om de visste det skulle de ge upp på förhand. De skulle knappast ha svenskarnas beslutsamhet, och inga andra har deras historia. Den svenska samhällsmodellen är långt mer invecklad än den verkar vid första ögonkastet. Den kräver en stark stat som är beredd att använda nästan alla medel och en undergiven, foglig befolkning som har ett visst mått av frihet att protestera. Förpackningen är den parlamentariska demokratin. Varumärket är det totalitära samhället made in Sweden. Det kommer att fungera så länge det svenska folket behåller sin djupa tilltro till den goda staten. Inget annat folk i världen är så berett att tillmötesgå sina myndigheter som svenskarna, med en förtröstan som inte ens myndigheternas uppenbara övergrepp mot dem kan rubba, i varje fall inte i dess grundvalar. Det tar lång tid att skapa ett sådant folk, och till en början kan man bli avundsjuk när man ser en sådan solidaritet mellan stat och folk, denna historiska oskuld och evangeliska samhällstro. Karikatyren av svensken lever fortfarande kvar i de andra nordiska länderna. Den formelle, lite för välklädde, lite tafatte svensken som uppför sig förläget och arrogant på samma gång. Det är svårt att avgöra vilket han är mest. Han frågar hur är generaldirektören mår och om generaldirektören vill ha generaldirektörens hatt, och när han blir full lägger han bort titlarna och säger du. Karikatyren stämmer inte riktigt längre. De nordiska grannländerna har inte kunnat följa med i svenskens förvandling. Det har inte svensken heller. På 70-talet började den stele svensken förvandlas. Inte så mycket till utseendet som, det kunde man iaktta, till beteendet. Man började tala om jämlikhet i Sverige. Alla var jämlika och svenskarna var jämlika med urländernas folk. Här hade man i många år inte kunnat missta sig på att deras högfärd berodde på att de ansåg sig finare än alla andra. Grannländerna förstod inte vad det var som höll på att hända, och absolut inte när svenskarna började säga du till varandra. Man kände inte längre igen världen, eller i varje fall inte Sverige. Senare har inte minst Danmark efterapat det svenska duandet, därför att det är den jämlikhet som är lättast att uppnå. Det är ett smink över en ojämlikhet som finns kvar oavsett tilltalssättet. Men svenskarna vill inte ens tolerera ojämlikheten i tilltalssättet. Det var en revolution i Sverige, och liksom varje katolik gjorde klokt i att knipa käft omedelbart efter reformationen, så säger Gud och hela världen du till varandra i Sverige idag. Men varken språk eller umgängesformer ändras så radikalt på 10-15 år. Gör man våld på dem ersätts de av subtilare uttryck. Svenskarna säger fortfarande ni till främlingar, antingen genom att göra omskrivningar eller med hjälp av kroppsspråket. Och det tvungna i formen avslöjas helt om en duare och en niare träffas. Om duaren till exempel är en äldre herre som tilltalas med ni, blir han osäker och ber raskt att få bli duad. Om duaren är progressiv eller ung eller på annat sätt överensstämmer med de svenska idealen och tilltalas med ni, blir hans tilltalsform mer aggressiv. Han blir nedlåtande mot den andre. Det är en liten sociolingvistisk strid. Den ene försvarar ett talets revir. Den andra har hittat en oomvänd och duaren vet att han vinner i längden. Men att sådana spel ständigt äger rum, hur subtilt de än går över scenen, avslöjar i sig självt hyckleriet.
Svenskarna har långt ifrån vant sig vid att lägga bort titlarna, och in i dem försiggår en svår kamp mellan den nymodiga jämlikheten och den gamla underdånigheten. I tv-språket finns något som heter vox pop, det vill säga man går ut på gatan med kameran och frågar förbipasserande vad de tycker om det ena och det andra. De svenska voxpopparna är annorlunda än de danska, för att inte tala om de amerikanska. Man kan se hur svensken gärna tvekar lite medan han försöker hitta på något att säga som den frågande ska gilla. När folk med auktoritet i dagens Sverige, överhetspersoner, ämbetsmän och de med makt från folket, ställer en fråga, så vet svensken vilket svar de väntar sig. Det har han lärt sig genom århundradena, och det avskaffas inte på vare sig en eller två moderna generationer, eller för att du blev statstilltalet. Tvärtom, Sveriges härskande klass är i motsats till andra länder oförändrad från medeltiden. Ämbetsmannen och staten står i samma förhållande till medelsvensken som överhetspersonen och kungen gjorde till allmogen. Den är allsmäktig, den har gjort sig oumbärlig och den kräver underdånighet. Men för att ingen ska upptäcka det vill staten tilltalas med du. Du goda stat som gav svensken hans historiska oskuld fick en skråma av några skott i Ådalen 1931, beordrade av en officer. Svenskarna vårdar sig idag om minnet av de döda strejkande såväl som av officeren, därför att det ger dem en smula legitimitet som fritt folk med en historia som annars är blottad på den sortens heroism sedan Gustav Vasa lyckades få ordning på dem. Den goda staten rymmer alla de svenska förhoppningarna om trygghet. Och eftersom svensken har deponerat sin godhet där måste han vänta på att få den betald på samma ställe. Annars äger han ingen. Så omkring staten och statens institutioner har det växt upp ett slags moralisk immunitet som andra samhällen inte känner till. Svenskarna har i modern tid inga erfarenheter av staten som förtryckare, i varje fall inte som en förtryckare som bedriver väpnad jakt på människor och mördar eller fängslar utan dom. De har överhuvudtaget ingen erfarenhet av andra faror än sin egen natur som omger dem. Polisen skingrade en laglig församling av ungdomar. Men det är väl inget att riva upp himmel och jord för. Ingen dog ju. Och det vore för exotiskt att diskutera författningsfrågor på grund av några blåmärken och några sönderrivna jeans i Rålambshovsparken. Staten måste utföra den moraliska plikt som svenskarna har överlåtit på den. Att skilja mellan rätt och orätt, att öva rättvisa och arbeta för jämlikhet, att hjälpa och beskydda. Det gör den också med alla sina ämbetsmän och ombudsmän och institutioner, sina lagar och förordningar, sin enorma apparat. Svensken måste tro på sin goda stat och sin fria valmöjlighet. Mister han tron på det första, upptäcker han att han inte längre har det andra.